Nu är det kvar den med lite andra gains och massa dual rates och bröt då. Det är ett högerligen avancerat sätt att få upp några kilo järnskrot en bit i luften här. Ja. Ja men. Kör så mycket. Eller ja. Oj, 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 oj. Ja. Nu ska du egentligen... För att testa gainsen nu egentligen så ska du ta ner den på lite låg höjd någonstans där du kan landa relativt oskadat. Och så gör ett par liksom... Oops! Ja, där kan man ju också landa. Jag landar ju mjukt. Ja, men nu ser vi nog kapprat bort ett batteri illa kvickt här. Han är inte vattentät menar du? Nej. Blås bort som du kan från kortet. När man testar om du har lagom gain sen så tar du upp den bara någon meter eller någonting. Och så gör du du snäpper till riktigt i radioarmen va? Och då ska den liksom bara göra ett dansa iväg lite grann. Den ska inte börja wobbla liksom. Hur att rädda en kod när man har haft den i snön? Det slår allt värme direkt. Jajamän. Det är nästan topp på den här sidan. Får vi vänna på en sen. Men brödet fast bättre.